har vi där för rörelsen? Jag tror att det är ganska bra. Ja. Ja, vi får se. Risken är att den här kanske... Aha. Och så ner. Mm. Och så ner med den och drar ner den. Ända mot den här rörelsen. Ända ner så. Och så sparar vi den rörelsen. Och så öppnar vi där. Och så drar vi upp den. Ja, ja, ja. Det är bra att göra det. Och så dit bort med den. Bra arbetsdelen. Så sparar vi den. Nu. Nu ska vi se. Ja, då är det bara att lägga tillbaka klossen.